Vem är det? Ja, ska vi se? Det var väl hit jag skulle ja. Ja, jag kom för inte två kammarbevan till. Jag har lite ont i huvudet. Ja, det skönjer jag. Och vem tror vi att vi är då? Nej. Nej, vi är. Ja, nej, vi först så var vi Hubert och Hieronymus. Nej, smälla va. Där är faktura. Ja. Personlig spalting. Men det var för den gamla han bara kom och angrep mig. Förföljelsesvar. Du har dukkelrot av min, så blir jeg kjempelei meg. Og manisk depressiv, ja. Nei, det har jeg jo skjønt. Vi er nok ikke de du tror at vi er. Nei. Ja, bønder på gården. Bønder på gården.